där är ett riktigt smultronställe. Den här toaletten kan jag repa medan det sitter folk på toaletten. Helt fantastiskt. Han som har kommit på det här, han skulle få ett Nobelpris. Absolut. Vi befinner oss på den svenska rivieran, mitt emellan Skellefteå och den norra polcirkeln. Från början så var det främst småbarnsfamiljer som lockades hit för den långa sandstrandens skull. Men idag är Pite havsbad som ett eget minisamhälle som lockar gäster från när och fjärran, gammal som ung. Berätta lite vad det är som är så bra med sommaren och härligt och så. Vad skulle du säga då? Jag vad heter det? Sola. Spela volleyboll. Att det är fint väder. Äntligen. Mycket människor ute, det är kul och så. Vi tar det lugnt och bara umgås. Vi håller på med grejer. På havsbadet har en ny dag tagit sin början. Och Nisse från Tranås, som är på havsbadet för första gången, har varit ute på sin vanliga indianpromenad. Det är skönt att vara i naturen. Härligt och avslappnande. Behöver inte tänka. Vad ska du göra nu då? Nu ska jag gå hem och se om frugan har vaknat och barnen. Jag hade gärna varit i skogen lite till. Ja, när jag var ute i skogen henne så kom jag på att jag måste lära mig bättre engelska så jag kan läsa böckerna på engelska. Det skulle vara roligt faktiskt att kunna bättre engelska än vad man kan. Det finns ju många, alltså engelskan är ju inget svår att få tag i en kurs på komvux. Och det... Ja, men det finns ju inte på svenska, det är synd. Böckerna. Nej. Men det är aldrig fel att lära sig engelska bättre. Nej, det är dumt. Come on you mash it, you well berash it, gang sweetie back. En stor orsak till havsbadets popularitet är att det alltid händer något spännande här. Som idag, då restaurangchefen Christer ordnar en talangjakt på hotellets kasino. De kommer till uppträda talangerna här. Juryn kommer till sitta på det bordet. Det ska faktiskt vara spännande att se de som uppträder. Det kommer roligt. Men vad är din roll i det här då? Jag ska som vara värd för det här, att det funkar. Och det kommer det säkert att göra. Hoppas jag. Hej Marcus. Har du koll på tekniken? Men Marcus, han är duktig till att sjunga. Att inte du ställer upp. Däremot så tycker du borde vara dansa, Christer. Jag? Ja. Ballongdansen. Ballongdansen. Du är min. Ja, det skulle jag se på alla fall. Ja, det ska vara en syn. Ja, va? Eller hur? Ja. Talangjakten är ett populärt event på Pite havsbad och det är många som vill vara med och tävla. Not unusual to be loved by anyone. Sommartider, hey hey, sommartider. Ori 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 hey. Är det svårt att välja låt? Ja, det är det. Jag finner inte ut vad jag ska ta. Väldigt vanskelig, så vi vill ha sagt där det känns från. Inte lätt. Kommer du komma på en låt innan det är dags? Jag hoppas det. Men så blir det ju inget. Jag heter Cornelia och jag ska sjunga på talangjakten. Jag har hållit på och sjungit så länge jag kan minnas. Jag älskar att sjunga. Men du Cornelia, om du vinner den här talangjakten, då kommer du få uppträda på Studio 54-showen. Mm.
Vad tänker du om det? Alltså, det, jag har ju varit och sett på showen jättemycket och det hade varit så otroligt coolt att få vara där på scenen och sjunga med dem. För de är jätteduktiga, det hade känts jättekul. En talangjakt behöver såklart en kompetent jury. Och den består av inga mindre än Peter Havsbads egna vaktmästare och glädjespridare Roger. Ready to rock. Piteås egen Johnny Cash Fredrik. Peter Havsbad, är ni med oss ikväll? Och sist men inte minst, Havsbadets eldsjäl, hotellchefen Agneta. Telefonen. Den går het, ja. Agneta Nyström. Hej. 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 Är du jour dygnet runt? Ja, vi tänker på gästernas bästa och för att de ska få det bra. Jag tänkte vi skulle bjuda er till hösten då, du och din familj, på en natts boende med bad och show. Nu går jag runt och tittar och ser hur det ser ut på de olika avdelningarna och att allt är okej. Okay. Hallå? Hallå? Hur är det? Har ni följt idag också? Ja. Här måste man vara beredd att kunna hoppa in och hjälpa till där det behövs. Jag går och hämtar gafflar, ja. Jag försöker göra två gånger, förmiddag och eftermiddag kväll. Det är väldigt omväxlande, det är ett roligt jobb. Hallå, hur går det? Hinner ni med? Det är roligt, det är ett av de bästa jobben som finns. Nisse har bestämt sig för att lära sig engelska på semester. Ett litet steg för att komma ännu närmare indiankulturen. Hej gumman. Hej då. Jag har köpt en engelska kurs här. Mm-hmm. Jag ska försöka lära mig engelska så jag kan läsa mina indianböcker. Ja, det var ju en bra idé. Min lilla pluttedator har ingen läsare. Mm-hmm. Vi kan inte köra in den. Så... Har du någon... Och reception kanske? Ja, varför inte? Se om de har någon dator på receptionen man kan låna. Hejsan. Hej, hej. Har du en dator man kunde låna eller? En dator? Yes. Vad hade du tänkt göra då? Jag skulle lära mig lite engelska. Lära engelska? Yes. Vi har faktiskt en dator som vi brukar låna ut. Mm. Men det är på kort tid i så fall. Ja, någon timme eller... Kom tillbaka med sen. Yes, tackar. Tack. Tror du det kommer funka med serien som du har hemma? Ja, det tror jag kommer fungera. Den har väl bra kapaciteten här. Eftersom Nisse bara får låna datorn en liten stund så ödslar han ingen tid utan sätter genast igång. Hej, kommer jag med en dator här? Det är din dator! Du får låna den. Yes. Kan du komma? Sluta skrika i mitt öra! Ja, gå bort till lekparken nu, det. Jo, så får pappa sitta lite i fred med den där engelska grejen. Alltså, när man tar ett sådant initiativ så måste man ju ställa upp och finnas till där och hjälpa. Så det är väl självklart att man stödjer honom. Han stödjer ju mig så i mina galna upptåg. Och nu är det dags att börja. Mitt mål är att uppnå 1800 poäng. Lycka till och ha det så roligt. Nej, Ludde, du ska gunga. Hur tror du det kommer att gå för honom med engelskan då? Alltså, han har ju inte så lätt för språk, Nisse, så det... Jag hoppas, han har ju viljan och motivationen, så då är det alltid enklare. Men han är ju rätt så... Alltså, när det är någonting han verkligen vill, då fokuserar han på det. Lycka till. Den här verkar ha pajat den här datorn. Man kommer inte ut eller något på den här nu. Var det så roligt. 1800 poäng. Ja, men då skulle jag behöva hjälpa min fru. Lycka till. Vill
Vilken är den snuskigaste snapsvisan? Han ligger in i ett kuvert. Man kan absolut inte spela den i tv ens en gång. Så snuskig är han. Han är rent snuskig. Ni kommer aldrig att få sända det. Det finns inte chans. Den svenska rivierans framgångssaga började redan 1943 med bygget av en kiosk och några enklare stugor på stranden. Idag har man ett eget hotell, 1100 husvagnsplatser och 125 stycken stugor i alla möjliga storlekar. Hur går det till då när man bygger en sån här stuga? Ja, jag är bara fram i sagan och börjar spika. Det här är Per Andersson, även kallad Stugpelle, som tillsammans med några anställda och sin gamla far bygger de populära stugorna till havsbadet. Vi bygger stugor. Allihop är gjord här inside. Den här han är gjord på förmiddagen idag. Har du byggt den här på en dag? Ja. Här har vi då min pappa. Han är 80 år. Vi anmälde honom till OS på 110 meter häck. Han var inte antagen. Behöver ni någon hjälp, gubbar? Eller vad gör ni nu? Vi gör ett golvblock. Till en... Vad sa du, att det var 27 eller 28 kvadrater? 28. 28. Trivs du med att bygga stugan? Ja, jag tycker att det är ett roligt yrke. Du vet, jag är som en jävla städgumma. Det får man väl lite säga på tv. Men jag tycker om ordning och reda. Vars var nu hammaren nu då? Han låg innan för en stund. Hena är han. Mina verktyg ligger där bort. Men då har jag nämligen en pappa som står där borta. Och han är som en korp. Så han vet ju att jag har bra verktyg. Men han är älskvärd i alla fall. Kan man vara för gammal för att vara ett havsbad? Nej. Man kan aldrig vara för gammal för att campa. Idag fyller jag 70 och vi har bott på hotellet här och varit. Jag var till och med på dans och disco. Det är bara att köra på, så länge man orkar. Vi har 7 barnbarn tillsammans så här. Är det härligt att ha alla barnen här? Ja, det är jätteskoj. Mm. Det är livets efterrätt. Men det är ganska skönt att alla barnbarnen åker hem också. Det är skönt att de kommer. Ja, precis. Så är det. Det är tidig kväll på Pite havsbad och barens charmör Kristoffer är på väg mot restaurangen för att ordna en picknickkorg. Korg, tänker jag. Men den här blir för stor. Kristoffer ska snart träffa sin flickvän Nanna som kommit upp från Halmstad för att hälsa på. Och då vill Kristoffer slå på stort. Vet du vad jag tänkte höra med er? Vad om jag får ta lite frukt av er. Vad ska man ha i en sån här picknickkorg tycker du? Jag vet inte, vad heter den här? Det är väldigt roligt att den här måste jag säga. Det här är liksom quality time som vi kan ha nu. Så idag är jag helt ledig. Vi har haft hela dagen för oss själva. Hur skär man meloner? Fan gör man med kiwi då? Ska man låta det här toppen vara på jordgubbarna? Jag har ingen aning hur fan man ska lägga upp det här. John, nu behöver jag fan hjälp. Hur fan ska jag göra här? Hur ska man liksom lägga upp frukterna då? Fast det ser väldigt, väldigt rörigt ut. Gör det inte det? Jag kan ta en sån tallrik av er. Ja, hur skulle du beskriva Nanna då? Grejen är att jag tycker hon är jävligt rolig. Liksom. Alltså så, när jag är med henne så blir jag inte riktigt lika så. Måste inte alltid göra hyss och dumma grejer. Hon är mer mogen. Hon är ju lite äldre än mig ändå. Jag är nog henne. Jag är lite sådär lammkött till henne. Det är jävligt roligt faktiskt. Jag är glad. Tycker det är roligt. Det ser lite ut i skålen. Bara, vad ska du göra åt det? Så. Så. Nu får det faktiskt vara bra. Tack för hjälpen hörni. Det här är resultatet. Ja, blir det bra? Jo. Ja, tack. Välkommen. Lycka till. Tack för det. Pite havsbad är ett populärt resmål och hit kommer verkligen alla slags besökare. Det är allt från singlar till par, familjer, kvinnor, män, i sällskap eller på egen hand. Unga och så äldre, kortälskande damer. Berätta, vilka är ni? Mm. Vill du ha namn och adress? Berätta lite vilka ni är, vad ni heter, varför ni är här och var ni kommer ifrån. Jaha. Det är första gången vi är på husvagnssemester.
Och det är väldigt trevligt och solen skiner och allt är trevligt. Och vi har lärt känna varann genom bridgen, utom du och jag som har känt varann sedan tidigare. Ja, och sen har vi börjat umgås privat och äta luncher hos varann och spela kort. Det är du som börjar. Pass, säger jag. Då tar jag kräver 10. Tar jag kungen, tar en ruter igen. Alltså, här är någon som fuskar. Jaha. Ja, vi ska helst vara lite tysta då man får inte avslöja något, det är inte mens. Fick ni bra kort på handen? Tyst. Man får nästan inte skratta ibland. När gäddorna leker i vikar och vass och solen går ner bak i Lundsösslas, ja då är det var! Se upp här nere, här kommer han! Och så tar man den lilla nubben. I århundraden har svenskarna fullkomligt frossat i kräftor, men inte i Norrland där man istället avnjutit surströmming. En tradition där man jäser fisken och konserverar den innan man äter den. Ikväll har långliggarna Anders och Kajsa bjudit in till vad som därför kan betraktas som något exotiskt för norrlänningarna. En kräftskiva. Kräfterna har väl kommit mer alltså senaste 10-15 år. Ja, förut var aldrig, det var bara surströmming. Inte samlas vi på kräftskivor förut. Nej. Utan det, då är det ju, alltså det är ju surströmming som är. Och det är ju lite norrländskt över surströmming. Ja, det är det. Jag har inte tid att äta kräfter. Så måste jag ju hålla på i 14 dagar och äta dem om jag ska bli mätt. Ja, men som man har ju sett dem som har haft kräftskivor så här på. Ja, på tv och sådär. De har ju några klappar och grejer. Ja. Och mössor och sådana här som man drar ut och hänger i förtältet och allt sånt där. Och där hade raj. Ja, nu tar vi oss en liten nubbe då. Så kan det väl bli någon snabbsvisa också. Jag har förresten några där inne. Jag ska gå och hämta dem. Ja. Framför oss på bordet står nubben klar och kall. Den rinner genom strupen som Niagaras fall. Du, Lennart, vilken är den snuskigaste snapsvisan? Han ligger in i ett kuvert. Ja, den var så snuskig som jag tror. Ja, han sjunger inte ens. Nej, vet du, man kan absolut inte spela den i tv ens en gång. Det finns inte en chans. Så snuskig är det. Han är rent snuskig. Ni kommer aldrig att få sända det. Det finns inte en chans. Bamse skutt i svansen kittlar så skönt när man är naken. Skal man farmor kokar honung så att Bamse kan få igen. Bom, bom, bom. Det är väl ganska snuskig. Det blir ju som en liten extra finess på tillställningen. Ja. Vad gör tjejerna? De är och handlar grejer. Kräftklappar, det måste vi för 10. Det är jätteroligt. Mm. Och så ska vi ta kräfttallrikar också. Här har de servetter. Och servetter. Brukar de hålla sig till det de ska köpa? Knappast. Nu ska vi ha något ljus här, tänkte jag. Det är ju roligt. Grisöron. Ja. Hoppaskor till Anders. Ja, just det. Jajamän. Och så tar vi muggar. Mm. Det är jätteperfekt. Plast kan man ha i husvagn, det är bra det. Finns det något som absolut inte passar med kräftor? Ja. Mjölk. Mjölk passar inte, nej. Nej, det gör det inte. Det gör det inte. Nej. Nej. Han är ju riktigt bra. Något vackert att titta på också. Då är det vissa man tänder mer på, vissa mindre. Alltså det kommer inte funka. Vad var det som hände där inne? Jag fick en blackout. På havsbadet så är förberedelserna inför talangjakten i full gång och deltagarna håller på att soundchecka. Men det är också ett bra tillfälle att kolla in kvällens konkurrens. Något som de forna rivalerna Sofia och Anna-Karin gör. Jag vet en här, vem det är, att hon är jättebra. Som sitter själv där borta. Tjejen sitter bakom dig. Ja. Känner du igen henne? Jo, hon, det var hon jag tävlar mot när jag var yngre. Så hon slog mig då, så vi får se hur det går den här gången. Jag har ingen aning hur jag ska kunna slå henne, för hon är superbra, så vi får se.
Det är så jobbigt att de är här. Lite grann. Fast då vet du vad det är för konkurrens, typ. Anna-Karin Ruisiniemi. Kan du komma hit, är du snäll? Vad som hände där inne? Jag valde att sjunga den här låten för 2 dagar sedan. Så jag har inte hunnit träna så mycket på texten. Eller jag har inte tränat någonting. Det är texten som gör mig nervös just nu. Jag fick en blackout. Vad gör du nu? Nu har vi tagit fram den där. Oj, oj, oj. På campingen håller Anders och Kajsa på att förbereda inför kräftskivan. På havsbadsvägen så ilar campingens egna bridgespelande pantertanter fram. De har lite bråttom till after beachen där det ska bjudas på underhållning. Hinner du med, Marianne? Jag går så fort. Jag vill höra Evert sjunga trubaduren, Evert. Han är ju riktigt bra. Och så åtminstone om det är samma kille så är det ju något vackert att titta på också. Ja, ja. För all del. Då är det ju vissa man tänder mer på, vissa mindre. Ja. Var är han då? Nej, han är inte här. Nej, han kommer snart då. Nu ska vi se om vi hittar någonstans där vi kan sitta då. Nu kanske han kommer. Ja. Nu kommer han. Nu kommer han. Är det han? Nej, är det han som ska ha? Det är han. En öl där? Nej. Va? Nej, han kom nyss. Han som står vid gröna dörren där. Hallå? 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 Läget är bra. Där kommer han. Nu kommer han. Nu kommer han. Ja. Få lite händer upp i luften nu då. Är ni med? Ja. We can't in a trap. I can walk out because I love you. Men sist bad jag honom, frågade om han kunde den här Lady in Red. Vet ni vad det är för en? Ja. Det kunde han och han sjöng den jättebra. Det är ju ganska så festligt Lady in Red eftersom vi i Luleå har Kulturens hus som associerar ju på det Lady in Red. Damen är rött. Eftersom det är rödmålat och så. Ja, ja. Ja. Så att... Vad har ni för planer nu då? Nu ska vi gå och handla lite färsbröd till imorgon. Och sen ska vi gå till de övriga tjejerna. Och så ska vi ta oss ett parti bridge. When I was a little bitty baby, my mama would rock me in the cradle in them old cotton fields. Det börjar dra ihop sig för havsbadets stora talangjakt och vaktmästaren Roger är peppad inför uppgiften som en av jurymedlemmarna. Jag hade genuint musikintresse och lyssnar mycket på musik, intresserad av musik. Spelar väl inget instrument direkt, men stereo kan spela. Hur många gånger har du suttit i en jury tidigare? Ja, faktiskt min första gång. Men någon gång ska det alltid vara den första. Men är du nervös då? Nej, nervös tycker jag. Känns inte så i alla fall, men vi får väl se. Kanske blir strid på kniven med de andra jurymedlemmarna. Vad är det du ska göra nu då innan det är dags? Ah, nu ska vi ladda lite grann. Jag har tänkt få ge mig en bit mat. Jag ska byta kläder, kanske. Vad är det för fel på de här kläderna då? Det är väl inget fel på dem. Men när man sitter i en jury så ska man väl se lite representabel ut, tycker jag. Absolut. Vad tycker ni är det bästa med sommaren? Det bästa med sommaren? Det är väl värme och sol. Sol framför allt. Ja,
Nej, vem ska svara på det då? Med sommaren, det är att vara på Pite havsbad och komma till husvagnen, batterilådan och bara vila och ta det lugnt. På hotellet är det äntligen dags för talangjakt och bakom kulisserna är det full fart. Är du taggad på att få gå ut och lyssna? Ja, Bamse taggad är jag. Är ni en snäll jury eller är ni hårda? Man har väl utsett mig då till Pites svar på Simon Cowell. Men jag ska försöka vara så snäll jag kan givetvis. Hello everybody! Jättekul att se att det är så många som har kommit hit idag. Så låt mig nu presentera vår eminente jury. Vi har Roger! En stor applåd! Agneta! Sveriges Johnny Cash! Fredrik som tog hem hela 5 medaljer från World Championship of Performing Arts i Los Angeles för bara några dagar sedan. Va? En riktig världsmästare, det är otroligt! Det finns ju priser för det här. Och första priset så är det ett, alltså man får framföra bidraget som vinner tillsammans med oss artister som gör Studio 54, så kommer de vara en del av showen och uppträda där. Så, mina damer och herrar, är vi redo att kicka igång den här talangjakten på Pite havsbad 2012? All right! Tjejen hörde jag på repet också. Fanken, de är ju modiga som vågar ställa sig upp och sådär. Hade du vågat? Nej, jag har krupit under sängen direkt. Håller mamma i kjolarna. På scen. Vi har Anna-Karin Ruiz-Niemi! Och så har det då blivit dags för Anna-Karin att framföra sin låt. En låt som hon hade problem att komma ihåg texten till tidigare idag. En stor applåd för Anna-Karin! Kör åt! Anna-Karins uppträdande gick ju bra, och texten kommer också ihåg. Jag söker ju en duettpartner på min turné som jag ska ut på, och du är grym. Absolut. Frågan är om det räcker till en seger. För sisten ut är hennes stora rival Sofia. Sofia! En tjej som både vill ha revansch och vinna en plats i showen Studio 54. Dreams, that's where I had to go. Lova mig, Sofia, att du söker till större tävlingar än det här. Lova! Härmed lovar jag. Säg efter mig. Härmed lovar jag. Att söka till större talangtävlingar. Att söka till större talangtävlingar. Tack.
Då har alla deltagare uppträtt och nu är det upp till juryn att enas som en vinnare. Och under tiden så tittar vi in hos Anders och Kajsa där det snart är dags för kräftskiva. Jag vill inte ha den i huvudet. Nej, jag ska försöka att inte. Mm-mm. Ser du? Vad duktig jag är. Ja, vad duktig du var. I Norrland föredrar de flesta surströmming. Men när Anders och Kajsa väl bestämt sig för att ha kräftskiva så går de all in med pynt och allt. Sådär. Nu sitter det fast. Den ska vara 4 meter lång den här ska vara. Hej! Min kompis Lennart. Tjena, tjena. Kan du gå upp mytarna på något sätt och borta? Du får bara dra i en tråd. Bara i den ena. Det kan ju gå till Skellefteå med hein. Nu tycker jag att vi börjar äta. Ja, det ska se snyggt ut om man ska säga. Jag måste göra så eftersom jag är så liten så måste jag använda stege. Du är kort i rocken. Ja, short in the rock. Det blir väl något sån här kanonfint. Ja. Kan vi inte göra så att vi häller upp ett litet glas och skålar för Kajsa och Anders? Men självklart. Ja. Och nu använder vi Peter Kristall. Det är vitt och väldigt, väldigt exklusivt. Skål! Skål! På stugområdet sitter Nisse och pluggar engelska så att han ska kunna lära sig allt om indianerna. 1800 poäng. Vad har du för plan för att lösa problemet då? Ja, min fru får försöka lära mig. Försöka få igång han här. Dyka till. Så pappa ska plugga engelska hemma i stugan. Hur mycket tror du att Nisse vill lära sig engelska? Jag tror att han vill lära sig det rätt så mycket med engelskan. För att om jag ska förverkliga sin dröm om att byta då till det här indiannamnet så... Vem vet om han kommer in i ett reservat eller någonting så... Han kan ju inte förlita sig på mig hela tiden. Kom nu, hon ska gå hem till stugan. Hur går det, Nisse? Ja, jag får inte igång den här antenken när jag låter honom. Skulle jag kunna ringa till frugan här, men hon har visst telefonen här så det blir svårt. Var det så roligt? 30 gånger tror jag har försökt att få starta den här. Blir du sur nu när det inte funkar? Ja, man blir ju det när man ska hålla på med något. Jag hade väl slått ihop det åt hon här. Hon har varit min egen. Hej, hej. Jag tror att du kom nu så du kan hjälpa mig här, för det är kaputt. Oj då. Och då funkar det inte. Den snurrar där hela tiden. Man tänker med hela ting. Vi får väl se om den funkar. Jag stänger igen och lämnar tillbaka så får vi se. Ska ni lämna tillbaka datorn med skivan i? Ja, vad ska vi göra? Den sitter fast. Den sitter där den sitter. Det är hon annan ju. Visst är hon fin? Första platsen går till... På Pite havsbad så har man arrangerat en stor talangjakt idag. Och nu har juryn överlagt klart och det är dags att utse en vinnare. Meta, hur gick det i juryarbetet? Det gick bra,
men det var mycket diskussioner innan vi var klara. Vi var inte riktigt överens vad vi tyckte. Jag har sett talangshower förr. Jag har hört varenda jury säga efter att det här var extremt svårt. Detta har varit för mig bullshit. Men det är jättesvårt. Och så då till det ärade första priset. Det var extremt spännande och vi bråkade en hel del. Vi nästan blev slåss där in. Nej, så var det inte riktigt. Men vi var väldigt oense så att det hängde på min röst i slutändan. Då jag har makten att välja vem som verkligen fick första priset. Så, första platsen med motivering. Professionellt. Perfekt. Spot on. Inte ett endaste fel. Perfektion. Första platsen går till Sofia Lindberg. En stor applåd för vinnaren av Talangjakten 2012, Sofia Lindberg! Hur kändes det här? Otroligt! Så det var jättekul! Hade du väntat till detta? Nej, alltså, man vill ju våga hoppas, men då var det samtidigt, jag tänkte om det blir så då vågar man inte riktigt. Men så sen så säger de ens land och man bara, och shit, det händer! Så det blev jättekul. Jag vill bara personligen gratulera dig till vinsten. Ja, tack så mycket. Du var otroligt duktig och jag är imponerad av dig. Ge mig en stor kram. Ja, men tack. Stort lycka till till dig. Ja, tack så mycket. Vi ska summera det här med att det har varit kanonartist, jättebra artister. Otroligt imponerad av scennärvaro. Känns som fullblodsproffs allihopa. Nu är den här talangtävlingen över. Den är över, ja. Den var jättebra. Det var lyckat. Mycket lyckat. Eller vad tycker du, Emin? Visst var det lyckat? Det var superbra. Vad pratar ni om? Inte långt därifrån så har bartenden Kristoffer ordnat en picknick för sin flickvän Nanna som kommit från Halmstad för att hälsa på. Alltså, jag känner ju direkt att vädret är ju, det kunde ju inte bli bättre. Alltså det här är ju perfekt picknickväder. Jag blir kär i mig själv lite grann, att jag har lyckats prestera något sånt här bra. Är det första gången du ansträngt dig så här mycket för en tjej? Jo, det kan man väl säga. Jag tror nog första gången att man verkligen lägger ner mycket, så mycket tid och energi på det här. Det är hon Nanna ju. Visst är hon fin? Gud vad mysigt. Mm. Det var så fint. Ja, mycket blod, svett och tårar höll jag på att säga. Ja, men, tror jag säkert. Men vad tror du? Jättefint. Är han så lik som han är hemma i Halmstad? Ja, alltså det är faktiskt typiskt Kristoffer. Han gör mycket, han gör mycket sånt, jag lovar. Kom med blommor och sånt. Så inte helt oväntat, men det är uppskattat verkligen. Det är väldigt mysigt. Hur kompletterar ni varandra? Nej, men det är att han är sån. Han är spontan och han gör grejer och jag är väldigt så här, lite mer tillbaka. Ja, på det sättet är vi nog. Jag håller ner han och han drar upp mig typ. Det är det som är bra. Ja, men väldigt olika. Fast ändå lika. Var det bra? Mm. Jag har gjort det själv. Jag tror säkert. Talangjaktens vinnare Sofia är på väg till restaurangen för att uppträda med sitt sångnummer på showen Studio 54. Hej, hej! Hej. Välkommen! Det är nästan värre att bara vänta på det här, för då blir man bara ännu mer nervös. Medan Sofia och de andra artisterna gör sig i ordning så håller Christer och hans personal på med de sista förberedelserna innan det är dags att öppna dörrarna för kvällen. Kolla vilken fart du fick nu, Elsa, bara för jag visar mig. Va? Du har lite respekt för mig, va? Visst har hon det, Lin? Va? Mm. Klarar jag stressen bra, Elsa? Ja. Du vågar inte säga emot mig. Är ni redo? Klockan är 20:30. Ja, nu öppnar jag. Hejsan.
Är det det? Mm. Tack. Sofia Lidman, ge henne en fet applåd. Välkommen hit 54. Let's open this show! Dreams, that's where I had to go. To see your beautiful face anymore. I'll stare at a picture of you while listening to the radio. If you ask me how I'm doing, I will say I'm doing just fine. I will lie and say that you're not on my mind. I'm not over you. Och det känns awesome, så det blir jättebra. Och medan kvällen börjar sänka sig över den svenska rivieran så har kräftskivan hos luleborna Anders och Kajsa precis börjat. Ja, men vad har Husse på sig nu? Ja, han ser inte riktigt klok ut. Vad tycker ni är viktigast på kräftskivan här då? Kräftorna eller snapsen? Kräftorna. Mm. Då tycker jag ju snapsen. Jag äter ju inte ens kräftor. Jag äter rostbiff och potatissallad. Vi... är och små humlor vi, bzz, bzz. Vi är och små humlor som tar oss en geting. Kolla! Kippis! Varsrovia! Vi gör att kräftan blir negoterad och alla tycker väl liksom jag. Jag tar det klo, en liten ro, det gäller ren att det är god. Så är det bara, ja det är bara att konstatera. Tycker ni om Sverige och svenskar? Det är jag som sköter den här. Ja, i morgon kväll där man förgiftat. Så här, är... så här ser det ut. Så vi är ordningsamma faktiskt. Det där är min krok. Jag hänger det jag vill där. Jag ska ju hit och dansa. Jag har hört att det är så mycket kvinnor här. Jag är ju van. Jag bara rusar in. Här är jag. Kom och ta mig.